Då regnar det ut idag. Och jag har sminkat mig och klätt om. Så nu i alla fall så ska jag borsta mina tänder. Och sen så ska jag vänta på mamma och Jossan. Och ja, det är det jag ska göra. Så jag kommer tillbaka snart. Det är skor. Sen också skor. Sen ett par jeans. Sen ett par binde. Sen en tröja. Nu så här har just nu jag gått och mamma upp till ett jättelångt berg, så det är jättelångt upp. Det finns typ som ser ut som gubbfigurer och så, raukar. Och ja, så nu är vi högst upp på ett berg. Först ska vi kolla på lite mer raukar. Så ja, vi har för att komma hit så tog det 45 minuter. Så ja, nu ska vi gå in i en grotta. Hej igen. Vet du, nu så här så har vi varit där vid raukarna och så. Sen har vi köpt lite dricka så. Och sen ska vi åka till Visby och shoppa. Jag kommer sen tillbaka. Eller jag återkommer. Fått vänta på vår mat i en timme, så nu har vi precis kommit hem. Och jag tänkte visa vad jag shoppade idag, för vi var på stan idag. Så ja, det är det jag ska göra nu. Då började jag eller en påse från Geeks. Där det är. Så köpte jag en sån här Smash Books. Det är en sån som håller sminket lätt. Och som är väldigt, väldigt, väldigt bra. Den kostar 295 kronor. Och sen ska det se så här ut sen. Då ser den ut så här. Så och sen. Kubus. Då köpte jag sån här typ en BH typ. Fast mycket skönare BH. Den ser ut då så här. Och blå och väldigt fin. Så där ser den ut tillbaka. Och den kostade 149 kronor. Så, och det är storlek S. Men jag tänkte inte filma mer nu, för jag ska duscha. Och redigera den här till er och sen typ umgås med mamma och min syster. Vi 20 följare här på, eller min syster får knäcka ett ägg på mig, eller flera ägg. Så om det kommer upp i 20 följare här på, så kommer min syster klicka ett ägg på mig. Och imorgon så ska vi åka till en pool och bada. Om ni gillar denna vlogg så hörs vi. Hej då!